Har du gjort det någon gång? Nej. Man vet aldrig. Ska gå ut och fråga om jag får känna på hennes hår? Jag kan ju också inte måste väga! Hej och välkomna till ett helt skapet utan Linus med vänner, och det här är Maja! Hon är alltså 15 år gammal och hon älskar att rida hästar. Like her sister. Hon älskar också att sjunga Justin Bieber-låtar. Hon är också en sån här Justin Bieber-fan. Hur många finns det av dem egentligen? Hon måste typ utrota dem. Sluta nu. Ja, och vad ska vi prata om idag? Sociala medier. Och vad är sociala medier för dig? För mig, sociala medier, alltså ja, det är väl Snapchat och Instagram. Och typ, ja, där tog det slut. Nej, men alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Ja, sociala medier, det är liksom... Mycket bra. Mycket bra. Mycket bra. Ska man kolla in i kameran? Ja, du får kolla in den eller den. Wow! Ja, nej men ja, vad sa du? Och du är, vet du det? Minas lilla syster. Hon som var med i första avsnittet. Så gör det såhär, sluta nu. Och bara, sluta nu. Ja. Är sociala medier bra? Ja, de är bra. För det är såhär, jag vet inte vad jag ska säga, det är bara bra. Det är bara bra. Ja. Men, alltså, får man lägga ut vad som helst? Nej, don't send nudes. Säger jag bara. Why do you not gonna send news? Oj, jävlar. Oj, hon går i min skola. Cringe. Gud, tänk om... nej, men... Eller jo, det kan man göra. Det är väl härligt och så, men alltså... Har du gjort det någon gång? Nej. Eller, man vet aldrig. Nej, jag ska... Nej, man vet aldrig. Jag har inte gjort det någon gång. Nej, det är bra. Eller har du? Har nej, du gjort det? Nej, jag har inte gjort det. Nej, men gud, nej. Så kriminella heter jag. Nej. Eller man behöver inte vara kriminell för det, men nej, alltså... Jag tänkte bara, ja, men vad är sociala medier för dig? Är det såhär? För mig, det är typ såhär Instagram, man har kontakt med hela världen typ. Ja, det är sant, det har man ju. Ja. Men dina favorit sociala medier då? Det är typ Snapchat och, eller ja, det är typ Snapchat, för att där kan man såhär prata med kompisar och sånt. Men det som jag tycker har blivit tråkig med det, alltså med Snapchat, det är att alla överhypar dagar. Ja. Alltså såhär, alltså vissa svarar typ inte ens när man snabbar med dem, för att de bara... Nej, men jag de bara klickar såhär. Ja. Så att, och sen blir det så himla, inte för jag dejs med jättemånga, men alltså de som har dejs med jättemånga, det blir så här att de klickar ju bara bort och bara hejdå. Hejdå, men annars är det såhär. Där skickar du upp svarta bilder. Ja, och jag hatar det. Fast det är jag när jag är ful. Då skickar jag svarta bilder. Fast nu har jag faktiskt, jag har ändå blivit bättre på att skicka bilder. Eller skicka en snabb. Ja, det har du. Eller? Ja, det tycker jag. Det var bra. Jag tycker du sköter dig bra. Eller, när jag tar snabb, då blir det bara så här. Klickar man på alla och så bara snabbt och bara hej. Ja, men det är jobbigt ibland också. Ja, för nu har jag, de senaste gången bara, gud, jag kan inte öppna snabb. Så jag öppnar dem sen och så blir det inte av. Så bara, hoppa, tappa dem med dig, oh my god! Ja, alla bara, alltså när tappar dem och man bara, gud, jag orkar inte. Så det är... Fast man vill ju jättegärna hålla dem eftersom att typ om man har typ över snart 800. Ja. Mina, hon är typ 900. Jag vet! Alltså, kan du stå 1000, tror du det? Tänk om du står såhär typ såhär 1k. Nej, vad coolt. Alltså, nej, shit. Alltså, jag är ju halvvägs dit. Jag har fem. Men gud, det blev såhär, stenskott, eller vad heter det? Ja, det heter det. Nej, det heter inte stenskott. Gör det? Vad heter det? Jo, nej. Nej, men det jo. Stenskott, nej. Stenskott. Och hörni, det här är inget samarbete eller någonting. Nej. Men jag måste bara prata. För, vill du hålla den här lite? Vet ni vad män för jämställdhet är för något? Det är sån här, vet du det? Ja, men det är så här jämställdhet mot män eller vad det är. Ni ser den här. Jag är med i de här kampanjfilmerna, så om ni vill se mig i två kampanjfilmer så kan ni klicka på länkarna där nere. Det är så här www.bdmvp.se.
www.snapchat.se. Det är ganska kul. De har faktiskt kommit ut idag. Kolla in den. Jag har aldrig hört talas om det. Har du inte? Nej. Det är som ett spel. Alltså det är en kamera på huvudet. Jag har kameran här uppe på huvudet, andra filmen. Och då får du liksom, du som åskådare spela det såhär, bara, vad skulle du göra om det där hände sig ifrån eller gör ingenting, förstår du? Åh, oh, vad kul! Over to the social media. Wow, vad ska vi? Oj, jävlar! Vi har fucking åkt ut på motorvägen! Oh my god! Jag skojar. Prankar du mig? Ja, I pranked you. Oh, no. Har du camel toe nu? Ja, och sen så... Oj, jag har ju en fjäder här. Jag brukar också få camel toe. Vad gud. Stil. Men vad fan ska vi prata om nu? Jag måste bara vänta. Har du han från Riverdale på din bakgrund? Oh, han är jättesnygg. Jughead. Han är skitsnygg. Jag fattar inte varför alla så här... Alla tycker typ han är snygg. Vet ni varför alla tycker att han är snygg? Men alltså alltså du ser ju på han är ju snygg. Alltså han har ju han är bara snygg. Och jag känner på hennes hår. Vill inte du känna på hennes hår? Ska vi gå? Varför stirrar hon så mycket? Ska vi, hon kanske hörde att jag sa det. Fast ska jag gå ut och fråga om jag får känna på hennes hår? Nu är det dags för höjdpunkten. Nej. You know what to do. Veckans höjdpunkt. Veckans radiostyr menar jag. Woho! Now, let's move to IK. Nej, det är jättemycket folk vid. Det är skitmycket folk idag. Ja, vad kul det ska bli. Åh, gud, sluta. Jag tänker bara gå fram till typ såhär gamla människor, typ såhär. Du gav mig nyss en stor idé. Nej. Så, cut the fucking bullshit. Cut. Nej, jag sa inte alls det, men cut. Nu ska du få gå fram till en person och fråga om du får känna på hans hår, hennes. Nej! Nej, Linus. Alltså, gud. Du ska göra det på två personer. Nej, alltså. Nej! Okej, du bara, hej, skulle jag kunna få känna på ditt hår? Jag så bara, Där har vi någon som bara, jättebra. Ja, gör det! Ja! Nej! Inte på dem! Hela familjen är ju liksom såhär... De var såhär skit... Vad, jag vet, vad hade de? Rastapläter, ja, typ. Så att du blir jättelångt. De måste ju fråga om du får känna på. Taggad. Du får stänga din jacka så att de ser. Sluta här nu. Gud, du låter exakt som mina. Alltså, ni är så lika. Varenda gång jag skrattat, jag bara... Tjena. Hej. Vad var det? Jag vet inte, jag känner inte av. Vad var det? Jag kanske har sett något på YouTube. Hej, ursäkta. Ja? Skulle jag kunna känna på ditt hår? Vadå då? Det är jättefint. Nej. Jo, det är jättefint. Vad använder du för schampo? Säljer du någonting? Nej. Jag är bara här. Nej, jag använder nog... Jag tror att apoteket bara som där på en milt. Mhm, det var jättefint. Ja. Hej då. Ursäkta, skulle jag kunna få känna på ditt hår? Ja, klart du får. Får jag? Åh gud, det är jättemjukt. Tycker du? Ja. Vad använder du för schampo? Jag använder... Ja, nu vet inte jag vad det heter. Det var jättefint. Hej då. Ja, hur tyckte du det gick? Alltså, ja, det gick ju väl helt okej, men hon lilla gulliga tjejen, vad heter hon? Så, nej, jag vet inte vad hon heter, den här tanten. Och så nära. Mm, hon sa nej. Aj, aj. Inte säga sådana ord. Nej. Vad sa du? Snipa. Nej. Ja, men ska vi ta och skjutsa hem dig? Ja. Tycker jag. Det blir kul. Nej. Höjdpunkten på dagen. Katt. Höjdpunkten på dagen. Ja, men jag äntligen blir jag med dig. Ja, äntligen. Alltså. Oh, gud, här var så... Nu kör vi. Åh, ja, daddy. Åh, Kjellis. Kjellis bus. Vi ska inte komma och dansa lite med pappa. Åh, gud, nu är det ljust här. I'm glowing.
I'm fucking glowing, bitch. Jag kommer köra på någon. Alltså jag kommer köra på någon. Det här är inte bra. Kör på honom, kör på honom. Oj. Oj. Hej, hej. Hon var så... Fan vad alla är arga. Arga? Varför? Vi har en... Alla arga på vi mig. Vi har en bra hon bara, alltså vad gör... Oh, gud, jag spottar. Alltså hon bara, alltså vad gör du? Men gud, sluta. Alltså, det är inte enkelriktat på de här gatorna. Fattar hon inte väl? Alltså, varför kör ni inte hon? Hon fattar väl det själv? Ser du vad arg hon är? Och den där killen han bara, hej och... Vad gör du själv? Jag får visst åka här, alltså... Ja, bitch please! Alltså jag... Ah! Nu ska jag... Ja, daddy. Daddy. Oh ja. Hej på gud. Du sätter alltid på låt jag har hört. Nej, för du behöver säga nya låtar. Du behöver fresha upp lite. Jag kan. Västra sidan. När den nynne nynna. Den står fri. Alldeles fina. Kör! De bilar bakom oss. Ni är förföljda nu. Åh nej. Ja, nu är det cringe att säga cringe. Men alltså, du får ta bort om jag är så pinsam. Lovar du det? Tack. Sådär, jag bubben. Åh gud, det kommer en bil. Sväng in och så, oh my god, vi är på krockan. Okej, okay, hejdå. Hejdå. Ut för fan min bil. Jag är på väg, Hejdå. Hejdå. See you to not tomorrow. Nej, hejdå. Har du gjort till? Aldrig. Nej, hejdå. Hejdå. Tack för att ni kollade på den här videon. Så hörs vi nästa vecka. Hoppas att följa. Hejdå. Det här är jag med mina händer. Eller vad säger du? Händerna på rocken. Men gud. Du kan inte köra. Oh my god. Den sladden, den åkte in. Oh my god. Det här kunde ha slått illa. Det kunde ha slått jävligt illa.